Hej och välkomna till kursen Tillämpad webbutveckling, eller TWE 200 som den också heter. Jag heter Christian Olsson och tillsammans med min kära kollega Patrik Bernardsson så kommer vi att göra det bästa vi kan för att lotsa er igenom den här kursen. Så, vad är den här kursen för något då? Jo, tillämpad webbutveckling är en kurs som vi skulle kunna säga knyter ihop säcken lite grann efter det året som ni har spenderat här på programmet. Vi har ju inget GSL-prov så sett, men vi brukar ändå se den här kursen lite grann som GSL-provet av utbildningen. Det är den här kursen som ni visar vad det är för någonting som ni har lärt er under tiden här. Så det ni ska göra är att tillämpa de sakerna ni så att säga har lärt er under resans gång. Men eftersom det är en kurs på en högskola så ska vi ju inte tillämpa det vi redan vet. Vi ska lära oss någonting nytt också, annars blir det ju ingen kurs av det hela. Det ni ska göra i den här kursen är ett stort projektarbete och ni ska helt enkelt sätta er in i hur det är att jobba i webbranschen. Det är ju trots allt den branschen som vi utbildar oss för att kunna arbeta inom. Att man får ett liten försmak liksom av hur det är att jobba inom webbranschen. Det är det som vi ska göra i den här kursen. Ni ska under kursens gång göra ett webbprojekt och vad det är för något webbprojekt som ni gör, det får ni välja helt själva. Vi ser gärna, väldigt gärna till och med, att ni gör det här mot en extern partner. Vi vill alltså att ni själva hittar någon som vill ha en webbplats eller något företag eller någonting som kan ses som en extern partner. Vi ser hemskt gärna som sagt att ni använder just en extern partner för det här projektet som ni ska göra i tillämpad webbutveckling. Är det så att ni inte kan hitta något projekt så får ni ju hitta på ett projekt själva naturligtvis. Men tanken är att ni ska hitta en extern partner och tillsammans med den här externa partnern hitta på ett webbprojekt som ni vill kunna lösa och kunna leverera till den här. Så gärna extern partner. Alla behöver väl någon form av putsning eller ny webbsida, så det kan ni säkerligen lösa. Ni känner säkerligen någon som kan tänka sig att vilja ha en sajt för sitt företag eller sin organisation eller förening eller någonting. Ni får välja helt själva. Gärna extern partner som sagt, det är det vi vill, och om ni inte har någon extern partner så löser det sig ändå. Det här projektet som ni väljer, det måste inte vara något enormt stort så att säga. Det finns ändå tillräckligt mycket så ni kommer att lära er på vägen, så det måste inte vara ett enormt projekt så att säga. Det vi vill är att ni inom ramen för det här projektet väljer något område att fördjupa er inom. Det kan vara att ni vill fördjupa era kunskaper om HTML, CSS eller kanske om JavaScript eller WordPress eller någon av de nya coola spelarna på banan som React eller ja, buzzwordsen bara flyger här. Det finns säkerligen något som ni vill stirra in er lite extra på, och den här kursen är den kursen som gör att ni helt enkelt får möjlighet att kunna göra det. Det här är den kursen som har så pass fria ramar att ni själva får välja väldigt mycket av vad det är för någonting som ni vill specialisera er på. Efter den här utbildningen är färdig så har ni säkerligen haft en plan på att ni hade velat lära er det här, men det rymdes liksom inte riktigt inom utbildningens ramar. Så här har ni möjligheten att kunna utforska de här sakerna som kanske tycktes saknas i utbildningen. Här får ni tid att kunna specialisera på det här.
En annan sak som ni kommer att lära er är hur är det att jobba mot en extern partner. Normalt sett så har ni ju haft någon lärare eller liknande som har skrivit en specifikation om vad för någonting som ska finnas med och texter som finns på webbsidan. Ja, där brukar vi ofta nöja oss med lorem ipsum texter. Här får ni ett möjlighet att kunna träna hur det är att jobba med just en extern partner i det här. Så kursen består av att ni ska göra ett stort projektarbete inom webbutveckling och det vill vi helst att ni gör mot någon extern partner. I vanlig ordning så kör ni inlämning av det hela på Disco när kursen är klar. Men det är inte bara projektarbetet som vi vill att ni ska göra. Jag vill även ha in veckorapporter och eftersom den här kursen går på halvfart så blir veckorapporterna varannan vecka. Om ni kollar i schemat på Disco-sidan så ser ni att det finns tidpunkter när de här veckorapporterna ska lämnas in. Så i de här veckorapporterna som ni lämnar in så vill jag ha en liten förklaring av vad ni håller på med och hur ni ligger till och om det är något problem som har uppkommit under veckan sedan ni skrev den förra rapporten och så vidare. Sådana här saker vill jag läsa om i era veckorapporter. De här veckorapporterna är tillsammans med projektarbetet som ni gör de två examinerande delarna i den här kursen. Så in med veckorapporter och se till att göra en kickass-sajt så blir den här kursen avklarad. Sa ju det att ni skulle ha något som ni vill fördjupa er inom och vad ni väljer att fördjupa er inom det får ni så att säga, det får ni välja själva. Så länge det rör liksom utbildningen, så länge det handlar om utbildningen, så länge det är någonting som har med just webbutveckling att göra. Nu är det så att vi lärare som är på kursen, vi kanske inte kan allt här på jorden. Jag vet att det kan komma som en chock för er, men faktum är att vi lärare är inte experter och specialister på precis allting. Skulle det vara så att ni väljer att göra något projektarbete inom sig HTML CSS då har vi antagligen det som behövs för att kunna hjälpa till. Men säg att ni väljer något annat ämne, något konstigt ämne, något ämne som just kom på tapeten så att säga. Det är mycket möjligt att vi inte kan det, men det är inga konstigheter. Då börjar så att säga ert arbete på riktigt skulle man kunna säga. När man jobbar som webbutvecklare så är det ju väldigt vanligt att man ställs inför situationen att man vill göra någonting. Och det här kanske inte läraren kanske inte sitter bredvid och jag kan fråga läraren sådär. Det är ju en förberedande kurs för en yrkesroll nästan den här. Så att själva kunna söka information och att själv kunna lära sig hur man söker information och var man söker trovärdig information. Det är ju naturligtvis någonting som ingår i den här kursen också. Som webbutvecklare så har man ju som bekant inte alltid lyxen att ha en expert sittande bredvid en. Ofta så får man helt enkelt frilansa. Skolans profil är ju arbetsintegrerat lärande så i den här kursen så får ni definitivt möjlighet att träna upp er på just den här arbetsintegrerade delen. Vi kommer att ha handledningar i kursen. Vi har ett forum och ni kan ställa frågor i forumet. Ni kan skicka frågor via mail och vi har även handledningstid via Adobe Connect. Ni skriver upp er på Disco om när ni vill komma och gärna någon rad om vad ni vill diskutera. Om det är applicable för då kanske vi kan hinna och förbereda någonting bra också. Vi kommer på handledningen och pratar väldigt mycket om kanske inte specifikt hur gör jag för att skriva här utan vilka bokstäver ska jag skriva i min kod utan snarare kommer det antagligen att bli lite mer i stil av att
hur ska jag gå tillväga i det här fallet? Hur ska jag lösa det här problemet? Hur ska jag attackera den här situationen som jag har befunnit mig i, så att säga? Vad det gäller schema på den här kursen så har vi en uppstart. Vi har några handledningstider och så har vi de här deadlinerna för veckorapporterna. Och mer är det faktiskt inte än så. Klienter som ni vill jobba emot, de fixar ni själva. Vi har ingen lista över tänkbara klienter, så de externa resurserna som ni vill jobba emot, de får ni fixa själva helt enkelt. En annan grej som kan vara intressant att veta är att vi som är lärare på den här kursen, vi har inte alltid varit lärare. Vi har arbetat i webbranschen. Så vi lärare på kursen, vi har viss erfarenhet av hur det är att just arbeta i den här branschen. Så kanske kan det vara någon form av ingång att kunna ställa frågor och sådär. Vissa frågor som kommer att komma upp på handledningen är direkt relaterade till hur det är att arbeta med en extern partner. Kanske har den externa partnern sagt klassiker som ja, jag lovar att skicka in den där texten till dig, för vi har den texten och den här klienten som ni har, jag har ringt den 7 gånger och den svarar inte och sådär. Vi kallar det för klassiker, för vi har hört dem 100 gånger och vi har varit med om det där många gånger tidigare. Så det finns vissa klassiker som har hänt förut och kommer att hända igen, så att säga. De absoluta toppklassikerna är ju att klienten svarar inte, eller klienten har inte tid att prata, eller klienten ska skicka någonting men har aldrig gjort det. Så sådana grejer är saker som har med verklighetens webbutvecklare att göra, och det här är en bra kurs att kunna träna på hur man tacklar sådana situationer också. I många fall så blir problemlösningen för er i den här kursen att klura ut hur ska jag ta mig vidare, hur kommer jag närmare målet med min webbsite när kanske inte texterna dyker in när de borde, kanske inte bilderna dyker in när de borde, eller klienten helt enkelt inte svarar i telefonen. Att kunna lösa det här på ett egenhändigt sätt, det är någonting som också har med den här kursen att göra. När kursen har gått tidigare, vet jag, så har just den här delen varit lite oklar, så att säga. Så jag hoppas att den blir klarare nu, att ni är mer med på att den här kursen är en förberedande kurs för arbetet som ni har gett er in på. Och det finns vissa saker som faktiskt kan inträffa. Och vi har nämnt de vanligaste sakerna tidigare. Men jag vill att ni är med på i alla fall att det här är ert projekt det handlar om. Det är ni som ska göra saker och ting. Sen så naturligtvis så faller inte ert betyg på om en text har kommit in eller inte, men ni ska vara drivande i de webbprojekten som ni väljer att göra i alla fall. Det är väldigt mycket eget arbete i den här kursen, det är i princip bara eget arbete, och av den enkla anledningen så finns det ju inte så mycket material till den här kursen. Vi kan ju inte gärna sitta och göra material till alla möjliga tänkbara scenarion som ni kan tänkas hamna i. Det är kanske bara en liten chans att någon av er just kommer att handla om till exempel Golang eller React eller Python eller någonting sånt där annat. Så det finns väldigt lite material på den här kursen. Vi har gjort ett par intervjuer med tidigare studenter som kan ge sin bild av hur det är att arbeta i webbplatsen, så det kommer ni att få. Men utöver det så blir det liksom inte mycket föreläsning i kursen. Ni löser det här själva, ni ska göra ett webbprojekt helt enkelt, och det ska vara proffsigt och fint när det är klart, så att säga. Så frågor, ställ dem i forumet,
mejla, kom på handledningar och så vidare, så ska vi se om vi kan lösa ett och annat problem kanske. Det första vi vill ha in av er är en beskrivning av det projektet som ni vill jobba med. Så steg ett i den här kursen är att ni hittar någon extern partner att göra en sajt för. Och sen så bollar ni med er externa partner. Och sen så vill jag ha in en beskrivning av vad ni vill göra i ert projekt. En liten beskrivning av det projektet som ni hade tänkt er. Vi finns här för att stötta er och kolla så att nivån verkar stämma, så att ni inte tar er för mycket arbete eller för lite. Det kan även nämnas det att det inte är helt ovanligt i den här kursen att studenter som läser den tar på sig projekt som är lite för stora. Så en stor del av vårt jobb kommer att vara att ursäkta uttrycket, hålla er tillbaka en aning, för det är jättelätt gjort att man tar på sig så hemskt mycket grejer liksom. Så det vi önskar är också det att ni lägg hellre ribban lite lägre och ger själva tid att reflektera över situationen ni har befunnit er i och hur ni har löst olika problem. Så ge er gärna själva lite tid att kunna reflektera runt situationer som har uppstått och hur ni löste de olika situationerna. Det här tror jag blir en jättekul kurs, och i den här kursen som sagt så får ni möjligheten att själva kunna välja lite grann vad ni vill jobba med och vad ni vill fördjupa er inom. Och som sagt, extern partner vill vi gärna ha på den här kursen. De flesta brukar hitta någon extern partner att jobba emot. Och med de orden så önskar jag er en trevlig kursstart. Och sen så ses vi på forum och mail och Adobe Connect. Tack för mig!